Det finns en dag då man kan andas ut. Man slipper chefens tjat och kommer hem till slut. Since I moved here, all I do is mys and mys. Yes we do. Det är dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör. Snart är det fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. En soffa och ett ljus. Ett bord med massa gott. Man kopplar av ihop och mumsar i sig något. It's only mysan, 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 mysan. Det är dags för fredagsmys. Från kontor till amor. Snart är det fredagsmys. Man drar till tjejen där hon bor. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys.